Jonathan heter jag. Jag ska prata på svenska. Det blir ett utmaning för mig och kanske för dig också. Och ni. Men jag försöker ta det. Men det blir någon fel uttal och konstig accent. Och så är det. Så jag pratar lite om stämceller. Var ska jag trycka? Här. Jag har för många. Men för att vi har en liten historisk övergång här. Jag kom till Umeå nästan 10 år sedan faktiskt. 1 juli 2008. Och det tog från England. Här är England. Och det tog några år innan vi började diskutera forskning med Stefan och Peter. Så det var en engelsman, en dansman och en svensman i ett kontor. Och det är inte ett skämt. Det var på riktigt. Men sen det gick väldigt långsamt för ett tag, för att vi hade inte så mycket pengar att sätta bakom den här projektet. Men jag tror att 2012 när Peter fick ett jättestort anslag från KIV-stiftelsen, då får vi dra på gång på riktigt här med stamcellsforskning. Ja, så den jag ska prata om idag är tre saker. Helt enkelt. En, vad är en stamcell? För att det är inte alla som vet, eller kanske du vill veta lite mer. Hur är stamceller relevant för ALS? Och jag ska berätta lite på slutet där om två genombrott vi har haft inom gruppen med stamcellerna som vi har jobbat med. Ja, så från grunden här, vi som människor, vi består av olika celler. Hela kroppen är byggd upp av olika typer av celler och sen de är lite specialiserade för deras jobb. Så vi har hudceller som är en liten på utsidan här, så vi behåller alla vätska in oss och inte torkar ut. Ja, och nervceller som vi pratar mycket om idag, som är de cellerna som är mest känsliga i ALS mot nervceller som är här. Och som vi vet, som Thomas och Peter och Stefan har pratat om tidigare idag, att det finns någon sophanteringsfel här i ALS i motornervceller framförallt, att de samlar in den sådant protein och andra protein som klumpar ihop sig och sen sprider. Så det blir någon problem här, specifikt problem på motornervronceller. Stamceller då är en annan typ av stamcell och de är väldigt speciella. Så motornervceller kan inte dela sig. Som Thomas sa tidigare, de som vi har när vi är födda lite efter det är de som vi har när vi dör. Men en stamcell är väldigt speciell för att den kan dela sig och på två olika sätt. Men på varje gång det delar sig, det gör en annan stamcell. Så det är någonting som kan fortsätta för alltid om man kan odla dem så långt. Och här är en väldigt speciell stamcell som kanske alla känner igen, som en hematopoietic stamcell kallar det dess. Men det är den typ av cell som man använder i stamcellsterapi när man tar bort eller benmärg, om man har till exempel cancer i blodsystemet. Om man sätter tillbaka en enda stamcell från hematopoietic systemet, den kan utveckla och sätta ihop hela blodsystemet igen. Det är nästan som en miracle stamcellbehandling som folk har använt för den sista 40 år ungefär. Så den funkar väldigt bra. Och stamceller är väldigt viktig. Och jag vill att du läser den här, att tiden som har gått, just den som är bara några sekunder, nästan 50 miljoner celler har dött i ditt kropp och ersätts. Flera av dem som från stamceller, inte alla men flera, men inte motorneuroner. De som vi har när vi är född är de som vi har för hela av vårt liv. Så stamcellbehandling eller stamcellterapi för till exempel blodsystemet funkar väldigt bra. Men hur kan vi göra det med till exempel Stephen Hawking som har drabbats av ALS för flera år? Och han har tappat alla funktioner av alla musklerna nästan och han behöver
en ventilator så han kan andas. Vad finns det här för potential? Det är en väldigt lång steg mellan de två. Ja, det har varit ganska många, eller nej, kanske 12 eller mer clinical trials på stamceller i ALS-patienter på olika sätt. Och jag ska inte gå in på alla, men om du vill kolla på dem, det finns en väldigt uppdaterad lista här vad det är på gång på ALS Therapy Development Institute i USA. Och ja, man kan tänka att använda dem på olika nivåer. Så den som man kan tänka att om man sätter in stamceller i ryggmärgen, det har någon direkt effekt att det blir ny nervceller. Och det är väldigt inte genomtänkt. Det är väldigt tufft att ha den som ett mål. Det tar kanske 100 år innan vi får ha den på gång. Och den andra grejen, när man sätter stamcellerna in i ryggmärgen, de är väldigt unga celler som sprider ut bra saker. Så nästan när man sätter barn i ett rum, alla blir lite, nej, inte alla, men flera blir lite gladare och mår bättre. Så det är en positiv effekt om man kan sätta stamceller i ryggmärgen som de har sett i de clinical trials. Men det är väldigt litet positiv effekt och ingen botemedel. Men det är okej. Okay. Det gör ingen ont. Men det gör inte så mycket mot sjukdomen. Och om du vill läsa mer om den, det finns en referens här som är väldigt bra. Jag tror att någonting i framtiden som kommer att kanske använda i ALS eller patienter som har nervsjukdomar, ryggmärgsskador, är att använda stamceller att bygga en sak som heter neuroprosthetics. Så här tar man stamceller och utvecklar dem till motorneuroner, men man sätter dem inte tillbaka in i ryggmärgen. Man kan ha dem till exempel i en peripheral nerve och koppla dem till hjärnan med en sak som heter en brain machine interface. Så då har man en data som fixar länken mellan hjärnan och muskeln som funkar inte. Och den är lite sci-fi, men de har visat att det funkar i möss och transgena möss. Och det är någonting som man tänker är lite mer realistiskt för stamcellbehandling för till exempel ALS. Jag har bara en slide på den här, för att det var ett jättestort problem 10 år sedan när vi började med den här. Och det fortsätter att det är folk som sätter upp en klinik som har väldigt framstående forskare som sitter på listan och man hittar den på nätet. Och de säger att de kan behandla nästan alla sjukdomar, nästan alla degenerativa sjukdomar i alla fall. Och ALS är blandat i den. Och det enda som de gör är att ta ut några celler från kroppen, rengöra lite stamcellerna, till exempel från fett, och spruta dem tillbaka i ryggmärgen. Men det är ingen kontroll här och det är ingen bra behandling. Det är bara de tar pengar för att de gör det här. Det är en fuskgrej. Så det är någonting som heter stamcell tourism och det är någonting att vara väldigt försiktig om. Men en sak vi kan använda stamceller för som är bra är att studera levande nervcellerna från människor. Så vi har hört tal mycket om möss studier idag, men möss är inte människor. Och det är en stor skillnad mellan mössgenom och alla gener i människor och möss. Oj, timing. Vad vi gör är att använda stamcellerna så vi kan kolla på människor, riktig human motorneuroner i en petriskal i labbet. Så hur kan vi göra det då? Så jag måste gå lite tillbaka till någonting som är utveckling biologi. Och här har vi en cellembryo som är en sperm och en ägg som är fertiliserad här. Och sen bygger till en zygot och sen till någonting som ser ut som en liten bebis. Och sen till en människa. Och den hela processen här är driven av stamceller som bygger upp kroppen här genom den process. Och det finns olika typer av stamceller som är nuvarande på olika steg här. Och den som är mest intressant för oss är de som är den väldigt tidigt embryon som är liten innan det blir en foster.
De heter pluripotent stamceller och de är jätteviktiga för att de kan utveckla sig till varje celltyp som finns i kroppen i en vuxen person. Ja, och så det är en väldigt komplicerad slide, så om man vill förenkla den lite grann, så man kan tycka om och tänka om dem som legobitar, legoblocker. Så man kan bygga en cell och det finns massor av olika typer av cell som är byggt av samma byggsten som Peter pratade om lite tidigare, som är gener och proteiner. Och man kan bygga dem ihop på olika sätt och då får man olika typer av celler. Och en av dem här är en motorneuron och en är en astrocyt. Så de har två celltyper som vi är väldigt intresserade av i ALS. Och att få dem från en vuxen patient eller en person, då använder vi en metod som fick Nobelpris i 2012 från Shinya Yamanaka och John Gurdon. Och de hittade ett metod när man kan ta en vuxen cell och bryta ner dem och bygga upp dem igen till en stamcell. Så det heter reprogramming och omprogrammering. Och den är en väldigt bra metod som kom precis när vi behövde använda den. Peter hade samlat ihop flera patientceller, som heter fibroblaster från ett hudprov. Och vi kunde inte göra så mycket med dem, bara ha dem som fibroblaster. Men med den teknik kunde vi utveckla dem till stamceller och sen differentiera dem igen till vuxen motorneuroner eller astrocyter i en petriskal. Och kolla på dem och se om man hade en stamcell från en patient och sen en motorneuron, finns det mer felväckad sådd i den än en vanlig person eller någon patient? Så det är koncepten. Vi tar dem tillbaka till stamceller och framåt igen till motorneuroner. Då har vi dem i en petriskål. Så två saker vi har hittat med den metod. Den är från Elin Forsgren som sitter här i audiensen och hon var en doktorand hos mig. Så den som hon har gjort här är att ta stamceller från en patient som en A4V-mutation och en kontroll som väldigt duktig forskare i Harvard har fixat den mutation som är bara en base pair i hela genomen. Och så vi har en kontroll som är patienten som har en correction, genetic correction, som det heter på engelska. Och sen utvecklade två olika typer av neuroner. Sen motorneuroner som är de som har problem med ALS. Och en sensorisk neuron som är den som är grön, som är inte affekterade så mycket i ALS. Och sen har vi odlat dem i en petriskål i labbet och sen gör det en kvantificering av hur mycket felväckad sådd det finns i de celler. Så man får se om man jämför motorneuroner med en mutation här och utan mutation. Man ser att det är nästan två eller nästan tre gånger så mycket felväckad sådd när man har en A4V-mutation. Det är därför de utvecklar ALS. Men om man kollar på sensoriska neuroner, de är väldigt tydligt mycket mindre felväckad sådd än den motorneuronen. Så den visar för den första gången i människor att kanske anledningen till varför de får ALS är mot neuronsystemet. Varför sådant protein är ett problem för motorneuroner är för att de har mer felväckad sådd med mutation och även om man jämför med andra celltyper även utan mutation. Så de är lite känsliga mot sådant som ett problem. Den är väldigt viktig för att nu kan man gå in på de cellerna och kolla varför. Varför finns det mer felväckad sådd i en motorneuron jämfört med andra celler? Och då kan vi förstå lite mer om processen. Den andra genombrott som vi har haft över den sista 5 år, men nu är det nästan färdig. Vi började kolla på riskfaktorer som kanske påverkar på hur mycket felväckad sådd det finns i varje cell. Och vi hittade på att låg C-nivå kan kanske vara en riskfaktor för ALS. Så vår planet har mycket C-gas. Nu för tiden är det ungefär 21% som vi andas in.
men det inte har varit så hela av jordklumpens livet. Så flera biljon eller miljarder år sedan var det mycket mindre syrgas på planeten. Det var när första växter till exempel började bygga syrgas, att det finns mer och mer. Men det är utanför, så luftgas som vi andas in har mycket syrgas, men in i kroppen är det väldigt mindre, betydligt mindre syrgas. Så kanske 1% i hjärnan till exempel. Och det är för att för mycket syrgas är lite giftig för kroppen. Det blir för mycket superoxide som Stefan pratade om tidigare. Och för att ha den sådstrukturen som du har sett på flera slides, en del av den som är den, vad heter den, disulfide bond svavelbrygga, den att ha den i sådet, det behöver syrgas. Så den syrgas är väldigt viktig att bygga en stabil sådprotein. Så vi hade en idén att kanske det var syrgasnivå i cellerna som var viktig att behålla sådd på den här sättet och att förhindra den att felväcka och bygga upp aggregat. Så vi gjorde ett study som var mest Ishil som var huvudforskare, men också Ishil och Manuel och andra, Eva, Agneta, Eva, flera var inblandade i hela processen. Vi utvecklade olika celltyper från patienter och sen mest motorneuroner här. Och sen sätter vi dem i en petriskål med olika nivåer av syrgas. Och sen mäter vi hur mycket felväckad sådet det blir när man har. Så man ser att man sjunker syrgasnivån här, det blir väldigt mycket felväckad sådd i cellerna från patienter. Inte så mycket från kontrollen, för att den protein är mycket mer stabil än den. Men här har vi väldigt mycket mer. Och sen även om man kollar på aggregatnivån här i motorneuroner, det blir väldigt mycket mer aggregat i motorneuroner. Inte så mycket i fibroblaster, de här är mer känsliga. Så den visar att kanske, vi har inte kollat i hjärnan, men om det blir låg syrgasnivå i hjärnan för en lång tid, till exempel när man blir äldre, om man har en liten microstroke, eller man röker mycket till exempel, de saker kan kanske påverka på en börja sådant aggregeringsprocess och spridningen genom ett problem som är för lite syrgas i hjärnan. Och det är väldigt viktigt, och vi kan inte ha sett den om vi kollar det bara på möss. Så det är en väldigt bra grej att se hur vi har använt de stamcellerna. Så på slutsatsen kan jag säga på stamcellerna, vi kan utveckla de stamcellerna och bygga vilket celltyp vi vill från en vuxen människa och kolla på den i en petriskål. Vi kan också sätta dem tillbaka för en stamcellterapi, men den här har väldigt mycket pengar och hopp har gått in på den här, men jag tycker att det är fortfarande väldigt långt framåt innan vi har någon typ av terapi som använder stamcellerna för ALS. Men för att förstå sjukdomsprocessen, kolla på ny läkemedel som kan sjunka ner sådant nivån, till exempel, då är de väldigt bra. Och då vi har en humant modell som man kan kolla i, som inte är ett möss bara. Tack! Tack till gruppen och de rika. Det syns inte. Musik i alla fall. Ja, men tack.